Hej! I helgen så är det Hack for Sweden. Ett hackathon där tävlande återanvänder öppna data från olika myndigheter. Det här tycker vi på Wikimedia Sverige är ett utmärkt initiativ. Vi kommer också att vara på plats och hjälpa dig som vill kombinera dessa öppna data med information från Wikipedia. Det finns jättemycket saker man kan göra. Till exempel plocka ut en bild eller få en kort inledande text eller veta vad någonting heter på annat språk eller länka vidare på olika sätt. Så där kommer vi hjälpa till med att hur du hittar rätt och hur du gör för att använda det på rätt sätt. Så ställ frågor till oss om du ser oss i närheten. Vi ses!